Livet är kort. Då kan man lika gärna njuta. Han är rar. Jag orkar inte ljuga längre. Vilket idiotiskt tjat hon har. Se mig i ögonen. Jag orkar inte be till ingen nytta. Du älskar mig. Men sen då? Gå nu. Det enda du tänker på är den där gamla kvinnan. Det hade varit roligt att ha ett barn. Jag har ju dig. Men det är inte samma sak.